Herbarium är ett slags samlande. I samma anda som den där Pinterest-mappen, klippboken eller inspirationsväggen. Men med pressade blomster så förändras samlandet, själva materialet i sig, på ett ganska brutalt sätt. Det blir quirky, kladdigt, vridet och knäckt. Man bevarar, men man transformerar samtidigt. Gå från tre dimensioner, från organiskt, färg, liv och rörelse till konstruerat, kontrollerat, men konstigt och kul. Herbarium har också kommit att handla om att vara människa. Att vara fierce på jobb, att ha kontroll, att ha kraft, integritet, att vara förälder, vara partner, vän. Att finna tid till det ena utan att försaka något annat. Det blir en squeezed livsstil där man riskerar att känna sig helt vriden, stel och platt. Men press är också kraft. En resurs och kan vara ett medel att ta sig dit man vill nå.